Nu ska vi ta oss en titt på själva startsidan och lite grann hur Avada fungerar och är uppbyggt. På Älgens hus så har vi en stor bild överst. Vi har det jag brukar kalla för puffar på startsidan där man lyfter, ja men de i det här fallet tre mest populära delarna, alltså rundturen på älgfarmen, våra aktiviteter eller vår restaurang. Vi har lite nyheter och en liten ruta för entré och priser, sociala medieknappar och en karta. Sidorna ser ju olika ut beroende på vad ni har för verksamheter, men funktionerna i Avada är de samma. Så jag byter flik, går tillbaka till webbverktyget och nu ska vi alltså titta på sidan start. Titta ute i verktygspaletten till vänster så kommer ni ner till någonting som heter sidor. Ni kan antingen klicka på själva ordet sidor eller alla sidor. Båda fungerar precis lika bra. När ni kommer in då får ni en lista på alla sidor som finns på webbplatsen. I det här fallet ska vi titta på startsidan. Den är markerad ser ni med en litet streck och startsida. Och för att öppna den så för ni musen över. Kan antingen klicka på redigera eller på rubriken som i det här fallet heter hem. Så vi klickar på den. När du kommer in på sidan så har ni rubriken här, hem. Men sen kan det se lite annorlunda ut mot för vad du kanske är van vid. Sidan är uppbyggd inte med en default editor, alltså att en textruta. Ni som har varit inne i WordPress kanske vet att det kommer en textruta under där man kan fylla i med information. Utan här använder vi någonting som heter Fusion Builder. Det innebär att vi bygger upp sidan i block. Och tittar vi på startsidan här så överst har vi någonting som heter Fusion Slider. Och Fusion Slider, i det här fallet, det är den här, längst upp. Om vi uppdaterar så ser ni att den kommer att röra sig lite grann. Den laddar upp. Ni ser texten som dök upp här. Så här överst har vi Fusions Slider. Jag går inte igenom hur man bygger en slider i de här övningsfilmerna. Hela sidan är uppbyggd av olika så kallade containers. Eller containers som innehåller olika bilder, texter och så vidare. Det här har vi själva strecket. Den här skuggan som ligger. Och under här ser ni så har vi bilderna. De här tre. Med rundtur på älgfarmen, våra aktiviteter och vår restaurang. Om ni skulle vilja byta bild i de här, i det här fallet image, för musen över, så dyker upp nya små ikoner. Soptunnan, då kastar ni iväg den här, det vill ni inte. Den här lilla boken, så kan ni spara vissa element om ni vill ladda in dem på flera olika sidor. Kloningsverktyget så klonar ni så att ni får två bilder. Vi kan göra det för kul, ni ser, då kommer två. Nu tar vi bort den där. Men den första, element settings, det är den ni klickar på för att byta. Så ska jag byta en bild här så kan jag välja remove. Och så sen så klickar jag edit för att komma in i mediearkivet. Vi kommer gå igenom det här senare när vi ska bygga en ny webb. Nu är servern lite seg ser jag. Så vi hoppar det där nu. Knapparna, det här är knappar eller buttons som det heter. Klickar jag på element settings där så ser ni att här går själva webblänken. Alltså när jag klickar på den här knappen ska jag komma till sidan algar, algkalvar. Och så sen sätter jag text på knappen. Sen är det uppbyggt med en ny separator och sen här nere på nyheter, här har vi själva nyhetsfunktionen eller bloggen som vi har använt till den.
kommer jag också gå igenom i en senare film. Men överlag kanske du undrar, vad är det för vits med det här då, att bygga upp i containrar? Jo, det är så himla smidigt. För låt säga att ni kanske skulle vilja lyfta upp, eller rättare sagt, vi säger så här, vi skulle vilja flytta ner de här knapparna under nyheter. Då kan jag alltså ta hela den här containern, se vad som händer när jag för musen över containern. Jag klickar, håller ner musknappen och så bara drar jag. Så kan jag alltså flytta om, på ett väldigt enkelt och smidigt sätt kan jag flytta om utseendet på hemsidan och flytta olika element. Om ni vill göra det enkelt för er också att veta vad det är för någonting, så ser ni att ni har någonting som heter container. Här kan ni klicka och så kan ni döpa dem. Så det här kan jag skriva till 3 nyhetspuffar, hittar jag på. Likadant nere i nyheter så kan jag ju skriva blogg, nyhetsflöde. Ni kan alltså namnge så att det är lättare för er att se vad de här olika containrarna gör. Och sen när ni har gjort era förändringar så klickar ni på uppdatera och då sparas sidan. Det här var bara en liten snabb visning av startsidan och Avada. I nästa film så ska vi titta på hur ni gör när ni ska göra nyheter eller skriva ett blogginlägg.